har Backspin hamnat i en källare i Stockholm och träffat ytterligare legendpersoner får man väl säga. Det är Emil Hellman, välkommen till Backspin! Tack så mycket! Gud var roligt att få se hur du har det! <laughs> ja, så här ser det ut. Ja, skärmar och, och skivor i drivor och klaviaturer ja. och rullbandspelare har vi konstaterat precis. Ja precis, som är här på ett litet besök. Jag håller på att gå igenom lite gamla tejper. Ja, du har lirat i natt så du är inte så pigg? Jag är inte så pigg, nej. nej. Men är du fortfarande lite in the zone så spelar mycket? Ja, gig. alltså jag, jag kör ju minst två gånger i veckan Och det kan vara handa gig eller väljer du vrakar du? Ja, nej alltså jag, jag kör ju på Patricia och så kör jag på en klubb som heter Candy mm. Och så fast nu i, i natt så Uh, körde jag på Euroclub som, mm. som håller kungen och drottningen vaken eftersom att det är ju bara ett tält där. Just så det, det ligger på Skeppsbron. Ja precis, det ja. hörs ju. Det ja, ekar ju mellan slottsväggarna, <laughs> det var jätteroligt. Men det var bara till klockan 05. Ja precis. Så att hon fick ju några timmars sömn sen innan hon klev upp. Från... Uh, Emil, det känner vi, uh, i alla fall vi som är lite insatta i musik och remixvärlden, mest som uh, sound Factory. Ja. Mm. Och uh, om man då kan tänka sig så har man om man någonsin varit på dansgolv så har man förmodligen hört någonting du har gjort Förmodligen ja. det, vet, det vet man inte, det kan ju finnas lyckliga människor som har sluppit allting Eller hur? Så att. Det har gått via Swemix och det har gått eh, så fram hit Men hur startade alltihop då från början? Var, är du från Stockholm från start? Nej, jag är från Ljusdal Från Ljusdal? Mm. Hälsingland Ja, just det Och hur, hur är en uppväxt i Ljusdal? Man är? Jo, men den, den var väldigt bra faktiskt Så att man, man började spela som jockey Aha, det är 15, i Ljusdal ja, mm. som 15-åring. Men fanns intresset alltså, tidigt hos dig då? Eller? Ja, alltså jag fick min första skivspelare. Du vet en sån här som man lägger små platta, svarta, runda saker Just på. Och så, det, så sätter som man som på en nål. Ja, precis. Och så snurrar det och har sig. Och den fick jag när jag var fy, fyra eller fem. Aha. Också med skivor förstås? Med skivor, jag ja. Och nu ska vi inte kanske prata om hur gammal du är men varför spelade man på ja, skivorna då? När det, man var det var Britney Spears <laughs> Just det. Ja, Ja, då så. Ja, nej, alltså, nej men det var väl det som var, var populärt då liksom. Mm. Som, den där var ju portabel också den där men var det som en sån en inbyggd högtalare i? Ja, ja precis, alltså. precis Telefunken eller något sånt. Nej, det var en länko faktiskt. En Lenko? Ja, det kommer jag på. En brun. Ja, okej. Okay. <laughs> jag, jag vet exakt hur den såg ut. Ja, men Jag ser faktiskt vilja ha har en Det är lite roligt. En länko? Mm -hmm. mm. uh, men jag terroriserade ju grannarna då uh, på söndagsmorgnar med att Uh, släppa ut den där på bakgården och poppa på högsta volym När du var 5-6 år? Bara. Ja är ja. i sju år som man spelade? Eller? Ja precis, mm. det var ju så det, det. Men, uh, nej, så att det var väl så allting började det, det roliga var ju då att uh, Folk, jag, jag sjöng väl säkert med också lite grann <laughs> förmodligen. Så att folk kastade ut pengar <laughs> Är det sant? <laughs> ja. I Ljusdal? För att ja. få det vara tyst eller för att det var bra? Nej, för att det var bra till den. <laughs> ja, Vilken tur! <laughs> ja, så att, uh, nej men det var så det var ju så det blev, man så ah det här kan man penga pengar på. Ja, men, men hade, fanns det något musik eh, inom familjen och sådär? Ja, det, det, det fanns det. det. Både min mamma och min pappa både spelade och sjöng och det, så. det var lite artister sådär? Nej, nej, inte, inte artister så. så, nej. Men det fanns en, ett piano men, hemma och kanske? Och så. Ja, ja, gitarr fanns det och mm. eh, sådär så att eh, Liksom nästan hela släkten har, har väl hållit på med liksom och mm. och så du har lite Sjungit och haft sig, det, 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 det är ju ingen som har gjort liksom, något professionellt utav det så ja. men... Men, men så du har konstnärsskapet i blodet? Ja alltså. tydligen så, så, jag vet inte, det var länge sett jag tog blodprov men det <laughs> finns väl där <den laughs> någonstans Det ja, <laughs> ja, men, och, och när gjorde du ditt första DJ-gig då? Så att det är riktiga... Nej men det, det var ju i plugget mm. Och då, som, som alla andra Som liksom. alla andra ja. precis. Från skoldans och Ja sådär. precis, precis. Men då, och då hade du förstått att det här kanske var din grej eller? Ja alltså jag tyckte det var väldigt roligt men samtidigt så ungefär i samma veva så, så började jag liksom starta band och sånt där också mm. så att, Men du spelar instrument också? Har ja, gitarr. Så som jag som ju liksom lärt sig keyboard nu då, så Ja just det. Det behöver man när man ska göra Ja, i... historier. I, ja precis. Faktiskt så att För att det, det går inte så bra att liksom Styra liksom... Med, med midi-gitarr. Ja precis, mid <laughs> Men, och hur länge var du kvar i, i Ljusdal? Eller var jag, för? jag flyttade hit eh, November 83 till Stockholm. Okej. Okay. Ja. Mm. För att du ville utforska nya liksom, Nej, och nej, jobba, jag, eller? nej, jag fick jobb. Jag, när jag jobbar i skivaffärer, självklart. <laughs> I Ljusdal? Ja. Okay. Och eh, Väldigt bra skivaffär var det faktiskt, som sen sedermera innan jag flyttade blev liksom en gigantisk liksom slash musikaffär, slash liksom radio och tv. All, allt fanns liksom okay. till slut. Fast det började som en pytteliten skivaffär. Mm. Och dit gick du och sökte sommarjobb först? Eller? Ja, typ. Det, det var väl Jag klev bara in och sa här ska jag jobba. Ja, typ. Så att, uh, men det verkar som att redan från Small, du, du har du tagit dig för ganska bra? Berömde... Nej, ja, ja, nej, ja från början så var man väl lite så här att man, man ville liksom på något sätt liksom göra någonting med musiken mm. så att Du är i skivbranschen, eller skivindustrin, ja. bra väg in kanske. Ja precis, exakt. Det är liksom för att då, mycket också, då fick man ju rabatt på skivorna som man köpte Naturligtvis <hå> oh. Så att det det var ju liksom en, en bra grej. Men då var, då var du så bra på att vara i skivaffär då så att du sen blev headhuntad i Stockholm? Ja alltså jag, eftersom man alltid ville också då vara först med liksom allting så ringde man ju varje vecka ner till Record Pool mm. som låg här, som importerade skivor. Det här var långt innan internet Ja, <laughs> Man fick ringa och... Ja precis, och så spelade de upp skivor i telefonen och så bara Ja men den tar jag, den tar jag ja, så. Och så fick man det skickat? Ja precis, och så skickade de det och så, alltså varje liksom Varje singel kostade liksom 80, 90, 100 spänn liksom mm. Det var ju ja, svindyrt Det var ju ja, import Det importbackarna ja, ja, på ja, skivorna ja, ja, precis, precis och, så, och det var ju svindyrt alltså mm. Och med, med, med den tidens pengar så Alltså man skulle inte ens betala så mycket för en låt nu liksom, Nej. om man skulle räkna om vad, liksom, vad det egentligen kostar Nej, då betalar man 12 spänn om man ja. På det där vägen. ja Alltså det är helt absurt, men i alla fall. Jag, jag handlade ju av killarna på Record Pool då ett bra tag Och sen det plötsligt så Splittrades väl de sig på något sätt. Så att helt plötsligt så stod de utan eh, personal och de visste ju att jag jobbade i skivaffär. Och förstod väl att jag hade lite koll och så här också. Så att eh, han sa det som liksom att shit, nu är det liksom katastrof att vi har liksom... Nu, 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 nu behöver vi liksom folk. Ja, men jag kan komma ner och jobba så länge jag vill ut med det. Ja men när kan du komma? Och säga, om det här var på en torsdag. Ja men jag kan börja på måndag säger <laughs> Ja det var inga uppsägningstider då inte? För nej, alla andra. nej. Så att eh, jag drog. Hejå. Vind för våg bara? Vind för mm. våg. Någonstans att bo när? En exflickvän jobbar, eller nu bodde jag hos först och sen så bodde jag hos min arbetskompis som och, och det är en sån lång historia, för ja. <laughs> vi hade då träffats typ liksom, vet, sju, åtta vet, 7-8 år innan när jag var ute och giggade liksom, och hamnade i Södertälje och... Okay. Och han jobbade i en skivaffär där och, det är fler frågor om det fanns liksom, de och de skivorna, bara, nej det har inte kommit någonting mm. nytt, men den här kommer du gilla Och det gjorde jag ju förstås då Så Så, att... men, men du var runt i, i, i Sverige sådär och lirade ja. i, redan innan du flyttade till Stockholm? Ja, ja, oj, oj, oj. ja. absolut men, nej men och så, så, så då delade vi lägenhet Ett tag innan jag, innan jag fick, hitt, hitt, hittade någonting eget då mm. så Och sen, sen blev du kvar här i Stockholm? Sen blev jag kvar, mm. Aha. Men, hur lång tid var du på den här skivhistorien? Tills den stängde mm. Vad hette den en? Record Pool Det var Record Pool ja. också? Ja, ja. Mm. Låg på, precis korsningen B.A. Skottan, Smålandsgatan mm. och, där, och där kan jag tänka mig då att det hängde rätt mycket folk som... Jo men alltså, där, där var ju alla jockeys mm. och alla liksom... Som ville vara jockeys? Ja, och alla som ville vara jockeys och sen också alla artister hängde där. Mm -hmm. Så att det var liksom... Det var som en kreativ smältdegel? Ja, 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 absolut. Det var ju... Lundell hängde där, Björn och Benny hängde där. För, för att de hade sånt bra skivutbud? Ja, ja, ja. Plus att vi visste ju vad alla ville ha. Mm. Jag, jag, alltså när liksom Björn eller Benny kom in så, så visste man exakt liksom det här och det här ska du ha. Ja. Liksom, du, du behöver inte ens lyssna på det liksom, För för du, kom, du kommer älska det här. Det var som en, en jävligt bra herrekipering fast för skivor. Ja, jag exakt, man, exakt. Man kunde ta oh ja, oh ja. långt Plus att direkt när man liksom packade, alltså det kom ju plattor. Först. Man beställer plattor från England och USA på en typ torsdag. Och så jag de in över, över helgen. Så att på måndag morgon så var det ju berg. Alltså gigantiska berg av liksom stora kartonger med skivor. Och då var det bara att börja jobba då? Och, ja denna. precis, och då var det liksom, och då hade man ju spelat på söndagen också. Ja, så att man var ju bara, <laughs> skittrött. Men då var ju liksom upp och sätta igång liksom. Och, då, alltså, man hade ju till och med liksom fack för liksom vissa som, alltså typ som en sån här brevsortering. Ja, hade, den här och den här och den här. Så äh, kom de in och hämtade sin ja, ransom, ja, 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 precis. Och då kom de liksom, Antingen på måndag eftermiddag eller den tisdag eller någonting sådär. där. Och så bara tog man fram deras packer så här. Här är det som du bör ha. Mm. Och så sen så fick de ju gå igenom resten också. Mm, just det. Så att man... Vilken var vilken jävla service ändå. O och... oh ja, absolut. Och plus att man, man visste ju att liksom om den här snubben får liksom de här de här plattorna. Han kommer att köpa 98% av dem. Mm. För att liksom bara för att vi vet att han behöver dem, mm. så att säga. Så man blev väldigt bra på att liksom läsa av folk vad de ville ha och när de ville ha det. Och, och eh, även sånt som de absolut inte visste att de ville ha. Ja, just det. Och, man talade om för dem vad de behövde. Ja, precis. precis. Och ibland så var det så här som att shit, vi har mycket av det här, den här måste alla ha, för annars så går vi back. Så att, Ja men det var, gick bra. Det ja också. precis, ja, ja men alltså, li, så, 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 några sådana fublingar var man tvungen att göra. Men sen så var det som liksom vissa grejer som, man, som liksom, de bara, nej men det här är inget bra, jo men det här, det här kommer att funka. T Testa ska du få se liksom. Men skulle du säga att ni var nydan eller trendsättande då, på Stockholms klubb redan då? Eller? Jo men alltså... Ni bestämde? Ja, jag menar så alltså, vi var ju ett, ett, ett gäng killar som jobbade där och, se, och även då på Vinyl Mania som mm. det andra stället det som var från början ena hälften utav på Att, alltså vi var ju, det var ju vi som egentligen bestämde vad som skulle spelas. Mm. Och så spelade ni det själva också? Och så. Oh ja, absolut, mm. absolut, absolut, absolut. Och ibland så var det liksom vissa låtar som man liksom visste att det här kommer folk att fatta förr eller senare mm. Men liksom de första tio gångerna som man spelar en viss låt så tömde man ju golvet mm. Men till slut så var det liksom att Folk bara liksom dog när man spelade mm. Men det att ha, det, det har du ju så att säga haft då från, från start? Mm. haft ja. Än, ända från grunden och, alltså, och, och, och då är det liksom inte bara Bara en sån här självklara grejer liksom, utan väldigt mycket obskyra grejer som, som man liksom fick folk att våga ta i. Mm. Vilket är roligt. Men så. hur är vi årsmässigt nu? Du, 83 flyttade du ner. på ja. ja. Hela 80-talet där då i stort sett? Eller? Ja, alltså 83, 84, 85 någonting sånt där. Mm. Sen så han som anställde mig då, han uh, hoppade av Record Pool och startade någonting som heter Next Stop. Just det. Som uh, var mer som en distributions mm. Så att då jobbade jag ju där också ett tag mm. Och för det var mycket import? Och ja, precis, import precis, då. precis Men sen, sen så började jag jobba på Mega när det öppnade Och hade hand om äh, singelavdelningen mm. Så att då blev det liksom En vända till med liksom mm. just Ja, för Mega-Akademin Fast... var ju det var Europas största då nästan när den här, no Norra Europas då, största ja, Det var ju otroligt mm. stor Ja Låg vid Särjestorg i Stockholm va? Ja, precis mm. Och våran singelavdelning var ju grymt jävla bra, så alltså skitstor mm. Men vi hade ju då, då Då hade vi lite jockeys men Mycket mer vanliga människor så att säga mm. som, som lyssnar Ja precis Som man också då kunde införliva i det här liksom, mer klubbiga mm. och liksom du, du ska inte ha liksom Lili och nya singel, du ska ha Lil Louis. Ja, ja precis Från lill till Lil Louis. Gud vad roligt Om ja. ja, du återigen där så satte man standarden lite Ja precis! Ja. Var folk oh, ja. Är. Oh, ja. Alltså, fortfarande när man ut ute och kör så här så, så kommer det fram folk alltså, Ganska ofta och bara Åh du lurar på mig den där jag Jag lyssnar på den fortfarande, den är så jävla bra! Okej! Det har kommit lite mer efter det man ska <laughs> Man ska <laughs> aldrig liksom Fastna i sådana här grejer Man ska inte tycker. leva i det förgångna Nej, man, man måste på något sätt dra det vidare alltså. men, men kände du redan då att du var inflytelserik i musikvärlden i Israel? Nej nej, det det nej, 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 det, nej, det har jag aldrig känt nej. överhuvudtaget Nej, du har kört ditt... Nej, men alltså Jag är från just vad fan ska man säga? <laughs> man, man, det är, mm. ja. man är liksom men någonstans i det här så, också, så började Swimix grejen Ja! Och det, det är var... ju en härlig historia för sig som har... Ja precis, det var ju... nej startade... Det måste ha varit 86-87 någon gång Ja, 86 måste det ha varit Ja, för då... Och det var ju också... Det var också faktiskt en rullbandares fel Jaha, okej! Okay. <laughs> att, att allting så för att jag skulle göra någon grej åt Virgin Jag hade ju gjort grejer innan Remix-grejer, ja, ja. ja. Mm. Och så helt plötsligt så är jag bara här, shit jag måste ha tag i en rullbandare. Och så visste jag att René hade en rullbandare. Hade jag fått höra på bakvägar, skvallret gick. Så att jag kontaktade René och... René precis. Ja, precis. Det gick ju jättebra att låna den, så då gick jag upp till honom och så lånade jag den och gjorde den där grejen. Och så satte vi oss och pratade och då hade DMC startat för typ ett År. Eller då, det hade nog faktiskt startat innan men då gjorde de ju bara kassetter Just det. Och <laughs> för, och DMC ärliga... för engelska discjockeys För de som inte ja. känner till DMC Disco Mix Club yes. en, en storbritannisk historia från början Ja precis, en remix service eller Medley, det var ju mest på medley ja. från början Just det. Som de då skickade ut till uh, Dessa taffliga engelska discjockeys som inte ens kunde mixa <laughs> <Just det. laughs> För att det kunde de inte på den tiden För att alla engelska discjockeys pratade med varje. Alltså de var som Clabbe upphöjt till 10 liksom ja. det, det, det var som att lyssna på ett musikprogram på radion mm. För de pratade mellan varenda jävla låt För någon... att slippa mixa kanske ja, ja, <laughs> ja, men de kunde ju inte mixa Nej. Plus att liksom väldigt många körde på kassett och så, det så... Mm. De gick över till vinyl typ ett år innan det här med René och hela den mm. Så Så att då hade man börjat köpa dem. För att vi tog in de plattorna då på Record Pool. Just det. Och det var ju så jättestränga regler. Alltså det var ju liksom bara som liksom professionella discjockeys och man måste spela sig i så många dagar i veckan. Och alltså en sån här platta kostar liksom 500 spänn. Mm. Ja det var, ja jag minns att det. Alltså, det var guld Ja men alltså det, alltså det var så, det är så sjukt, nu när man tänker efter, det är så jävla sjukt Så att, men ja, så var det Gud det här blir en historielektion liksom. Ja men det, här, det är ju fantastiskt intressant att höra Jag var tre år när det här hände <laughs> Ja just det, tre år ja, Men vi kan, vi kan återkomma till swemix men mm. Sound Factory, hur kom, hur kom sig det att det blev Sound Factory? Sound Factory uh, uppstod i spillrorna efter Hysteria Okay. För att Hysteria var, var, var mitt första soloprojekt mm. Eller soloprojekt, det var liksom Jag gjorde allting utom att uh, mima mm. För det gjorde Nina <laughs> Nina Yderberg okay. uh, Vi gjorde, jag slängde ihop några låtar mm. som, egna, Helt egna låtar Ja, ge, ge jag ja, alltså, ja men alltså, med jättemycket samples, precis som när jag gjorde Army några år tidigare där ja. Så var det som väldigt mycket samples mm. från början Under att man inte blev liksom stämd upp. Sönderstämd? Så jag, ja, precis. Jag, jag blev stämd en gång men, okay. ja, Jag blev inte stämd av Björn och Benny dock <laughs> För det är det ingen som vet nej, Inte först nu? Nej, precis. <laughs> vi, säger uh, inte det. Nej, vi säger ingenting uh, det, får, det får folk leta reda på helt enkelt. Exakt. Det finns ABBA-samples ute Det gör det? Ja. Mm -mm. Som icke är uh, clearade, clearade överhuvudtaget Men det är preskriberat kanske? Nej det kan du ju aldrig vara Det kanske är Nej det är. tror jag inte att det är Det är 70 år efter Upphovsmannens död i och för sig och det är ett tag dit Ja de lever fortfarande Ja de gör alla det. <laughs> Men i alla fall um... Soundfactory ja, ja precis, hur, hur precis. namnet kom Jo precis Så att jag och Nina uh, Gjorde lite tv, släppte ett par tre låtar uh, giggade lite grann och det var ju skitkul så här Och det var ju väldigt så här techno Mm. techno, liksom, ja så. Och så gjorde jag ju då en, en låt som då skulle vara Hysteria. Fast så var det att samplet var en killröst. Okej, jag tror hon var liksom blond och korthårig och var liksom jävligt androgyn men det hade liksom inte gått. I och för sig, det hade varit jävligt coolt att hon hade mimmat till en killröst. nu, nu Idag hade det varit. Precis, just nu så kom jag på det, det hade varit jävligt coolt ja. <laughs> Men det blev ju inte så, utan då var jag tvungen att hitta en annan som kunde mimma till det där Och då, då hittade jag en svart kille som hette James Och eh, då blev det Sound Factory. Mm. Och sen, alltså från början så skulle Sound Factory då, eftersom att Namnet associerar till fabrik och allt det där, mm. så skulle det liksom vara olika grejer hela tiden. Ja, precis. Mm. Det skulle vara olika grejer hela tiden. Men eh, sen då när, när första singeln slog så jävla bra. Så var det liksom bara, nej äh, men, jag använder väl honom då. Mm. Och vilken låt var det här? Det var Understanders mm. Screw som det var den första. Som blev då liksom skitstor i USA och England och Tyskland och sådär också. Och Kanada. Mm. Och eh, sen var det liksom Dags att göra uppföljare liksom. Mm. På och då var det Sound Factory. Och då blev det Soundfactory. Då, då, och då hade Nina Alltså hon höll ju på att utbilda sig till läkare då och sen till barnpsykolog. Helt naturlig väg. Hon ja, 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 precis. Ja, men alltså hon var ju, alltså hon var ju Vad ska man säga? Då, innan hon, hon, innan jag tog, tog tag i henne Så var ju hon en sån här, sån mer, alltså hon var ju som alla försöker vara idag. Okay. Alltså sy synas, höras och skrika och, mm. och vara väldigt högljudd och vara med i varenda jävla radioprogram och tv-program och prata sex och snusk och bajs och du vet, uh -huh. allt. Uh -huh. Allt som gjorde folk upprörda, mm. det var hon i ett Okej. Okay. Precis som det är idag alltså, i medielandskapet. Ja, fast, fast hon använde liksom radio, tv och tidningar mm. och inte internet. Nej, för hon var ju liksom mycket mer på riktigt än vad de här Wannabe, mm. eller många av de här Wannabe tjosan, mm. äh, jag har en liten blogg mm, Exakt Med 14, 14 läsare ja, precis. <laughs> Och man bara, ja men du är ingen speciell för det Men jo, jag visste <laughs> Men hur, hur började det då, alltså, när du säger att du hade gjort en massa grejer, remixgrejer och sådär, mm. hur, hur började det sig? Alltså? Det började det började faktiskt när jag gick i skolan, egentligen. Aha. Utav en ren slump. Jag pryade på radion, på Sveriges Radio i Östersund. Mm. Och där fick man då sitta med stora bandar och sitta och klippa intervjuer och så. Här. Ja, just det. Och han som då lärde mig liksom allt det där med att hålla på och klippa. Så här. Jag bara, så här, fan, alltså, skulle man inte kunna liksom förlänga musik? Och säga, Jo, men det kan man göra. Det är liksom bara... vet. Mm. Så, så här och så här typ. No, bara på okay. magnetbandet lite? Ja, bara. precis. Så att då blev jag så här, aha! Så då, från att liksom, från att vara där liksom de timmarna som jag skulle. Och sen gå hem. Mm. Så satt jag där liksom hela, hela kvällar och nätter, eller inte nätter men. Satt ju liksom långt in på kvällarna och spelade in skivor. Och, Klippt och förlängde och du vet Har du något sånt gammalt kvar någonstans? Det kan tänkas att jag har någonting, jag är inte mm. riktigt säker Nej. Det mesta har väl försvunnit kan jag tänka mig. Men i alla fall sen då så kom jag på att Man kunde faktiskt klippa också på min tandbajbands eller kassettbandare ja. För de var så jävla exakta på Pausknappen så att man var bara... Alltså man kunde klippa hur jävla bra som helst mm. Så att det lät alltså som det var klippt på, på, på rullband, så exakt var den. Mm. Så att när jag då började spela som jockey och tyckte att liksom, den här låten är skitbra men den är för fasen bara 2.50 lång liksom. Jag ville ju ha, jag ville ju köra, plus att på vissa singlar fanns en instrumentalversion på baksidan. Mm. Ja det var ju så ganska att, vanligt att, ja, då. Precis. Så då kunde man ju då klippa emellan. Så att jag gjorde liksom 10 minuters versioner liksom. Som man hade då på kassetten som man liksom slängde in. Mm. Och eh, då när vi hade byggt om, eller när vi höll på att bygga om Alltså byta ut ljudet på, på, på klubben i Ljusdal en sommar när det då var, var Det var ju alltid stängt över sommaren för då var det ju folkparken som gällde Just det. Och där spelade man ju också. Och, men så Fanns en... det en discjockey i Ljusdal då? Nej, nej, vi var två <laughs> faktiskt. Fast en var dålig. <skratt> <skratt> Och det var inte du? Nej. Han hade korvkiosk. <laughs> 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 Usch, det var hemskt. Jag... Ja. Ja. Men det är sant. Mm. Han hade korvkiosk? Ja, han hade korvkiosk. Men så skulle vi då uh, testa det där ljudet en onsdag, vet jag att det var. För då, liksom, då hade vi kopplat in allting. Och, och så hade jag inga plattor med mig. Men Rosmarie, en kompis, hon hade en kassett ute i bilen. Som jag hade spelat in till henne. Så att hon fick springa ut och hämta den. Och så satte vi igång den och testade ljud och ju på så att rutorna skallrade. Liksom. Men det är ni testade då nya p ja precis Ja, precis. Och eh, hon hade en favoritlåt och det var Ögon som glittrar med Freestyle som jag hatade. Jag hatade den låten. Var, eller jag hatade Freestyle. Freestyle, Tider och noiser, det, liksom det, det var det värsta jag visste. Ah, okay. För det var så här, alla tyckte om det. Om alla tyckte om någonting, då var det, nej, fy fan vad hemskt. Jag vill gå min, min egen väg. väg. Ja, precis. <laughs> uh, men så hade jag då gjort en sån här 10 minuters version av den här jävla låten. Och bara, du vet, slaktat den totalt. Och du har klippt sönder den i småbitar liksom på vissa ställen. Det var väldigt roligt men. Uh, och så helt plötsligt så kommer den låten Och vi mm, poppar där och, liksom, och samtidigt håller på Att liksom fixa ljus och allting sånt där Och helt plötsligt så, bara, så känner jag som att någon tittar på mig Så att jag vänder mig om och där står Christer Sandelin Okej okay. Och bara såhär spänner verkligen jag kan kunde mig och bara What? Och han bara Och jag bara såhär shit jag måste säga eller dra ner den Vad var det där för någonting? Ja, det var väl ny. <laughs> Jaha, ja, men uh, vad var det där för version då? Uh, vem har gjort den liksom? För det där har jag inte hört förut. Nej, det där är jag som har gjort till en kompis. Ja, men det är ju skitcoolt, säger jag. Och jag bara, okej. Okay. Han gillade det alltså? Ja. Mm. Men och, och, och vi ska släppa en ny singel nu i höst. Kan, kan, kan inte du liksom komma ner och liksom göra om den också? Jag bara, ja, kan det kan jag och så gjorde jag det och på den vägen är det liksom så Och vilken singel blev det då? Det blev deras sista, sen, sen upplöstes de, Aha, okay. <laughs> 'Musiken gör mig vild' heter den Ja, ingen av deras största hits? Nej, det, det, du vet att de, de bytte bolag, alltså det var en jävla härva där tydligen just då mm. Så att, skitbra låt faktiskt, mm. uh, men uh, liksom de, liksom, jag vet inte om de sa upp så att bolaget som droppade allting De låg på SOS som Zanyetandan mm. ägde Som sen blev chef för Warner just det. Fast han, han, han jobbade på SOS Han ägde väl inte SOS Men sen så startade han Alfa mm, Och, och då, då följde ju uh, Style med Förutom att de först gick till Marianne Hos Bö Mm. Mm. Och ju, slä, spela in en hel LP som aldrig släpptes Som jag har ett ex av, mm. på, på Marianne-etikett. Ah, det är En, en dyrgrip? Ja, ah, nej, det tror jag inte. Men nej. några kronor om det är någon som någon, någon som samlar på sånt där. Det, det, man, det finns ju folk som samlar på På men grund av svenska rariteter? Ja, men alltså, och, och jag har ju kompisar som liksom, du vet, måste ha måste ha varenda singel och album med sound mm. of music till exempel mm. och sånt där. Det ska vara inplastat och det ska vara... Ja, mm. ja men alltså och det, du vet, och det, så finns det olika pressningar och du vet, alltså mm. Om Och man är ju lite så nördig själv också i och för sig. om ja, jag tittar lite runt här så, jag anar en viss förkärlek för poppen också här. Ja, det, det tycker jag, jag. Eller, jag ser mycket Suede i ja, det här. Bow, yeah. Ja, Suede och Bowie och... En fransk sångerska som heter Muller Farmer. Just det. Hon, det är som, hon är Frankrikes Madonna i till mm. 10. Ja, typ. mm. Fast musikaliskt sett så är de helt olika. Men alltså, showmässigt då så här, så hon slår ju Madonna på fingrarna så skriker om mm. det. Nu sen turnén så hade hon fem stycken industrirobotar. Och såna här. Ja, med huvuden och kameror i huvuden och liksom lampor i och, och du vet så här och de kör liksom, de kommer upp i golvet och bara De, de är dansare! Det är sant! Det är, du vet att det måste kosta hur mycket som helst Bara liksom programmera dem måste kosta multum och så sen då liksom Flytta dem och ja, alltså, kalibrera liksom, dem för varje ställe och... Ja precis och liksom Antingen då köpa dem eller hyra dem och så <laughs> Fy fan, det, det, är, det är så sjukt, du kan få se så Det, ja, är, det, är, helt, det, det är helt absurt, man bara såhär Okej okay, men det här, det här är ju framtiden alltså mm. Bort med liksom men Det här är ganska, ganska nyligen hon Ja, det. Mm. ja, det är, det är två år sedan. Mm. Och vi kommer på sidospår hela tiden, det ja. är jättefantastiskt. Ja, ja, ja men det, det är roligt med sidospår. Men, men är, är du... Lever du som du lär musikmässigt eller är du väldigt mycket Emil Soundfactory när det gäller att göra saker och så när du lyssnar hemma och det är helt annat? Ja, exakt. Det, det är så det är? Ja, det är två skilda saker. Mm. Ja, det finns Thank inte... Är det eller? Nästan. Ja alltså, nej men alltså jag skulle aldrig sätta mig och lyssna på liksom, något någon klubbgrej hemma, så aldrig göra. Åh, oh, det är så tråkigt. Men man ska dansa till det, är gjort för att dansa till. Mm. Det är inte gjort för någonting annat. Nej. Det, är liksom... och det ska vara pulsen på dansgolvet. Och ja, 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 det och det är skitviktigt. Det, är liksom, det måste vara liksom puls, och det måste liksom, det måste hända saker hela tiden tycker jag. I, i liksom mixar överhuvudtaget. Och inte bara liksom, mm. okej. Okay, nu kör vi två minuter utan kick för att den kaven hittar vi inte. Och där hittar vi något, som nu stoppar vinden. Mm. Det är liksom, folk verkar inte ha råd med, med, med trummisen nu för tiden känns det som. För det är fan inga jävla trummor någonstans. Mm. Mm. Det är som liksom så <laughs> MBN till 190 Alexander Bard, som jag också har jobbat med, sa ju typ 86-87 att först så kommer det som, liksom, allting kommer bli så här, för, för, för folk kommer inte att använda trummor längre. Mm. Vilket, han sa det ändå? Ja, också. ja vilket, vilket han fick rätt i. För att sen så kommer ju då alla ambient-grejer, alltså Brian Eno och allting sånt där. Precis. Där det bara var så här flytande ja, massa? Ja, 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 precis, precis. Och, och sen så, så bara som liksom typ ett år senare, någonting sånt där. Men så bara så här, diskon kommer att komma tillbaka som liksom värsta klubbmusiken. Mm -hmm. Och det hade han ju också rätt i. Ja, för det blir ju House och Acid och liksom mm och allt! Mm. Och allting härstammar ifrån, från liksom den tyska diskon Blandat med skrikkärringar ifrån eh, USA liksom Skrikkärringar? Ja, men alltså här soul liksom ja, Som tyskarna inte använder, Kraftverk använder inte sånt Nej, det har man inte Och göra. liksom, alla de här Silver Convention och allt det där Det var ju liksom, det var ju väldigt såhär eh, Taktfast och väldigt mm. såhär, inga utsvävningar men också, alls Men gjort för dansgolvet? Precis, precis mm, verkligen. Men liksom sångmässigt så var det ju liksom, det var ju inte en, Det fanns ju inte en wailing så långt Inga skrik, inga långa toner, ingenting liksom Allt det var bara såhär Kompakt Maskinellt och liksom Fast det, det var väl också coolt på ett sätt så att Det är lite roligt Vi är på Renées är vi också Ja, precis, precis <laughs> Från, mm. Du hade hört skvallret Ja precis och eh, i alla fall så, så började vi prata och eh, båda tyckte att DMC sög ja. hårt för att liksom medlyn Okej, okay, liksom nåt medley lite då och då, men man kan liksom inte bara stå och spela medley som, som jockey, för det är, det är fusk. För man gör ju... Hela kvällen är ju faktiskt ett långt jävla medley. Men vi var ju båda så här, rörande överens om att man vill ju ha liksom, nya, coola, långa versioner av liksom, låtar som man spelar ute. Som, i, alltså ibland så var det bara så att liksom, folk hade liksom gjort introrna helt omixbara. Antingen så, så var det inga trummor eller så var det liksom, du vet, konstigt musikaliskt knicks. Så att det var liksom, en, en, alltså två stycken sjuor på varann. och så sen, liksom, du vet, ja. Ja, ingen, ingen ordning Nej precis, så att ibland så skulle det liksom egentligen bara bara liksom räcka med att fixa till vissa låtar så att de blev liksom mer lättspelade. Mm. Vilket också vi då satte igång och gjorde. Det började ju... Och det här har ju Alla som har läst någon artikel om någon av oss vet ju allt det här om att vi var tio jockeys som skulle träffas på Waikiki ja. på Café där uppe på Regeringsgatan för att Aftonbladet skulle göra en en intervju med oss mm. och alla hatade ju varandra på den tiden Ja, just det, det var, det var fullt krig Ja, men alltså, jo men alltså och Och det var verkligen för att Alla Alla ville liksom spela på typ samma ställen Ja, det fanns inte så många ställen Och så var det väl några som liksom dumpade priser och sånt där också Som man såg lite så surt på Vilket också vi Vi hade med sen i vår lilla planering om swimming, så att vi skulle liksom se till så att liksom alla fick liksom någorlunda bra betalt. Mm. Också. Så att på, på något sätt så var vi liksom en liten fackförening för discjockeys också. Men i alla fall då så kom inte den här eh, journalisten, så att vi började prata. och Då, då sa jag och René det där om att man borde liksom på något sätt göra en svensk version av DMC. Och Stene och Dagge var med, Robban var med. Och så var det en kille som inte Snurre, och så var det några till som... är har glömt? Jag har ingen aning faktiskt, jag är in, inte en blekaste mm. Men hade alla remixerfarenhet då som satt där? Nej, ingen Jag vet inte om René... René kanske hade gjort... Han hade... Han hade ju rappat! Han hade gjort typ Stockholms första rap-singel Okej, okay. inte på svenska då hoppas vi? Åh, oh, det vet jag inte, den, den, den finns ju på nätet det Gör den det? Du. Ja, Härligt. Faktiskt. Nej men så att eh, folk tyckte att det var liksom en bra idé liksom. Så att, och, alla bara, Åh, vad kul. och sen så utkristalliserade det väldigt väldigt snabbt vilka som var beredda att liksom, offra tid, pengar. För att det kostade ju att liksom göra allt det här. Mm. Det var ju inte så att vi fick betalt för Nej. Då blev vi fem stycken. Och det var jag, René, Dagge, Ro Robban och Stene. Mm. Och sen efter typ två år så kom väl Järpen in Och då var det ju fullt mos, så alltså det var ju en, en ja, då, oerhörd release-takt där jag tag? Ja, och från början, alltså då, då, då gick det väldigt fort i början. Då, då skaffade vi lokal, vi skaffade Vi liksom slängde in pengar i en pott och köpte bandspelare och mixer och allt jävla material man behövde ha liksom. Och vi var då tvungna att liksom Ta reda på hur man gjorde allting, mm. hur man pressade Vi gjorde omslag, vi, vi gick till han som gjorde alla coola omslag på den tiden uh, Han gjorde som vet, alla Ratata-omslag Eva Dahlgren, alltså han hade en väldigt, väldigt cool stil Men alltså, skitsnyggt! Och han designade ett, ett omslag som var apcoolt Totalt uh, hemskt ur synpunkt och svindyrt. Bara som liksom designen på det här kostade, jag tror 45 000 Men var det den klassiska swimming loggan eller? Nej, nej. Oh, nej, nej, den gjorde vi själva Den gjorde ni själva? Ja, med lite gnuggbokstäver och sen en, en vad heter uh, skalpell som vi Ja, för det är ju trashade. en, en kultig logga Ja, precis Du ska faktiskt få se Nu lägger Emil bort hunden här så att ja, hunden måste, och nu tar han fram en eh, ett omslag här ur sin skivsamling, det står skivor överallt här kan jag säga Så, där så, har så här såg de ut ah! Med ett, ett R. Just det så. Väldigt cleant omslag Ja, precis Jävligt snyggt så Allting var då färgkoordinerat in i ja. minsta detalj Och här var då varningstexten ah, det. det som då brukar stå längst ner det. Var det här de första utgåvorna? Det här var de första utgåvorna ja. Och, men man kommer på väldigt, väldigt snabbt att det här jävla ärret trasas ju sönder när man håller på att ja, köra ner med... Ja, Ärret ja. är utskuret i mitten här. <hör> precis, mm. skitsnyggt. Mm. Jättedyrt, ba bara som göra liksom mallen till mm. den här grejen. Här också, ja, det precis. Det. det kostar hur mycket som helst. Men det är ju ett av världens absolut snyggaste jävla omslag för, för Remix service i mm -hmm. alla fall Det tycker jag att jag är benägen att hålla med mm -mm. Jättefina! Men sen så gjorde vi då en, en variant utav det efter typ Och då blev ju han skitsur ja, jag, jag tror att typ 10 vänder på, på den där i olika färger mm. Sen så gjorde vi om den Och sen så gjorde vi om den en gång till efter ett bra tag Just och, det. För, och, för ett tag var det på Ja, precis, precis Just det. Och sen vet jag i den vevan jag själv prenumererade så tror jag det var, såg det mer konventionellt ut på... Ja precis. På... För att vi tog ju bort hålet okay. och tog bort uppviket. Ja just det. Så att då, då, då var det två eller tre plattor i mm. ett liksom ganska tjockt så. Och sen så gjorde vi den där ja, den här. klassiska swemix Ja precis, och det här är liksom bara... Det där är handgjort egentligen. Ja precis, allting är handgjort. Aha. Kan man googla på Swemix så får man se. Ja precis Hur loggan ser ut, den är yes. ikonisk Or i sådana här sammanhang ja. Får man säga. Yes it is <laughs> Men, och sen, eh, sen puttrade det på, var ni, det var ni sex då till slut när hjälpen hade kommit till Ja och precis så. Och, och hur, hur länge orkade ni med varandra? Åh, oh, en kvart <laughs> Nej då Nej men alltså vi var ju, så, alltså, vi jobbade ju, alltså vi var ju där dag och natt mm. förutom när vi spelade då var det någon annanstans på natten bara Ja precis, då, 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 då var man och spelade på natten Men sen hände det ju väldigt ofta Att man gick från stället man spelade på Direkt till studion För man hade fått någon idé eller Ja inspiration precis, eller... precis Eller så var det liksom deadline snart För ja. att vi hade ju en deadline varje månad mm. Och eftersom vi var, var sex pers som Som då blev utportionerade Eller liksom ville göra vissa låtar och sådär, så, så var det ju alltid liksom Jävligt tajt om studiotid. Ja, just det. För det fanns inte sex arbetsstationer. där. Nej, man det fanns en, en. En. Som då alla liksom skulle samsas om. Och du vet alltså. Alltså vi, vi, vi körde ju bokningssystem och sådär. Men ibland så tog det ju väldigt mycket längre tid än vad, vad det man hade tänkt att det skulle göra. Så du mm. vet att. Ibland satt man ju på pottkanten podkant, och satte alla andra också på pottkanten. Eftersom att om inte jag blev klar så blev ju inte Stene klar med sin grej på utsatt tid och så blev, du vet, allting försköts så ibland så var det ju Därför så, så var man ju Alltså ibland var man ju vaken typ två dygn i sträck Oj, För att det var liksom bara, man, man måste mm. Och det var Men inbringade det här nog pengar i slutändan eller var det mest kul? Jo, ja, alltså jo, jo, pengar blev det väl i slutändan på något sätt <laughs> men inte så mycket som vi jobbade för. Nej, det är jag. det väl aldrig egentligen. Men, men sen när vi sålde det så, så, så fick vi ju en liten summa. Just det. Vem var det som köpte det? Det var ju BMG som köpte det då. Mm. Och, och sen så startade ju, startades ju Cheiron efter det. Men det är ju ett annat kapitel. Ja, det är ett annat kapitel. Men där var man ju också. Har du varit inblandad lite där också? Ja. Mm. Eller, att... eller mycket, du satt med dem? Ja, och så, och, och så hela sunfactory chossen startade ju där liksom Ja, i den ja, vevan när, ja, när Swimix, eller Remix Records avyttrades till Ja, precis, för att uh, själva vi, vi började ju först med när discjockey Och sen började vi göra egna låtar eftersom att vi kom på att vi ändrade ju om alla låtar så jävla mycket så att vi kunde lika gärna egna låtar istället mm. Så att då, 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 då startade vi ju liksom Swemix-labeln. För att mm. från, från början så var det ju bara Remix Records som var skivan. Mm. Och Swemix var liksom bara, det var bolagsnamnet. Och mm. det, var, det, det var ungefär som CBS hade liksom äh, Capital, mm. nej inte, jo, nej, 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 nej Colombia menar jag. Columbia, det. Mm, under, fast det var ju liksom, ja, under lablar och företag och allting sånt där. Men sen, sen så startade vi då Swimix Records också då mm. för att vi skulle göra Och där plockade ni in ganska tidiga artister? Ja. Och Dajin och Kayo? Och och, och och Dr. Alban mm. och Gladys och Cool Runnings och Håkan Lidbo under namnet Solid State Solid heter. State, ja. just det Uh, Skitcoola grejer faktiskt som han gjorde, redan mm. då. Mm. Han är ju coola grejer nu också uh, ja, Han är ju väldigt elektronisk Ja, väldigt. Han är ju liksom Han är ju Våran kraftverk Jello, Char mm. uh, Men väldigt okänd i Sverige Ja, liksom. och då när vi började verkligen få så mycket att göra med liksom, alla olika artister och så här. Då sålde vi ju av Remix Records-delen, alltså dj remix-servicen mm. till en snubbe som tog hand om det. Och uh, Han körde det i något år, sedan så lade uh, men, och så la han ner det. Men då körde vi ju Mix Records i några år och sen så blev det så pass stort så att... Det var väl egentligen med, med Dr. Alban där, det tok-exploderade Ja, va? precis, precis Med Hello Africa och ja. No Coke. Det kom mm. ju en vad vill jag man ihåg, No ja. Coke på ena sidan då, och No mm. Africa på andra sidan Ja, det, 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 det var väl första pressningen, det, jag tror det jag kanske Det kanske var, ja, ja. Just det, innan man visste vilken av dem som skulle bli en superhit Ja, precis, men, precis men så blev båda en superhit ja. istället Och, och det, det var ju... Stene tyckte ju inte att den där var något bra alls Så att han gav ju bort den Mm. till ett annat bolag från början. Och det var ju då de som släppte med båda. Så att, lite förvirrat. Mycket tillfälligheter som gör succé. Jo, ja, absolut, absolut. Jo men alltså det är ungefär som uh, uh, Sing Hallelujah till exempel. Mm. Uh, Hysteria-grejen som jag gjorde innan då. Det var ju ett sample från en gospelplatta uh, Eller så här gospel -pop -platta. Där fanns en kapell Så att där, där snodde jag den här Take Me Higher-hooken mm. ifrån. Och samma grupp hade jag, och jag hade några olika skivor med dem. Och eh, på en annan platta så fanns den här Sing Hallelujah som jag då skulle använda till hysteria. Men jag vet inte, jag, jag fick inte ihop något no vet av det. Och eh, Dagge tyckte att var så bra, så att jag bara sa ja, att men använd dem nu dem. Liksom. Jo, det gick ju vägen. Ja, det, det, det det är en av de vägen. få grejerna man spelar är fortfarande ja, det, som ja. dansgolvet bara... Mm. Ja, precis. Studsar. Mm. Oh. Det, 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 det är ju verkligen så tillfälligheternas... Mm. Uh, Saker som... Ja, precis. Med olika... Du, hur många remixer har du på ditt samhället? Har du någon koll på det? Uh, 14? <laughs> Nej, det är väl en... Uh, 600-700 kanske. Mm. Om inte mer. V vem, vilken är du mest nöjd med? Kan du säga det? Nej, jag är nästan aldrig nöjd med någonting. Är det så? Ja, är fast... du hård mot dig själv? Så? Ja, Alltid. ja. Så det, det, ja, det sitter det är faktiskt... hårt åt när det ska ut härifrån? Studien. Ja, alltså, ja det, det, är, uff, det, det är lite jobbigt. Mm. Förstår, det, det finns vissa grejer som jag kan gå tillbaka och lyssna på och bara, ja, men det, här, det, här, det, här, det här tyckte jag faktiskt var mm. helt okej. Okay. En tjej som heter Alex Sidak till exempel, som jag gjorde, tycker jag blev väldigt bra. Gravitonas blev väldigt bra, vissa grejer. Särskilt de första Kites, som där tycker jag... Det, men det, och det är så typiskt Alexander Bard. Det, det var Alexander Bards senaste projekt. Mm. Uh, som inte funkade alls här, men mm. som, som, som funkade väldigt bra ute i i världen. Uh, men det är så typiskt typiskt han att när han startar någonting nytt så är det Från början så är det så jävla coolt och så jävla bra. Det är samma sak med BVO från början, de var ju skitballa från början. Mm. In, innan liksom de hoppade på Melodifestivalsvängen och blev liksom mer och mer pop, alltså renodlad pop. Det var ju mycket mer synt från början. Precis som Vacuum var också. Mm. Vacuum tycker jag är Bland det bästa han har gjort mm. ja, Briljanta melodier Ja men alltså det, det är så snyggt alltså allting Men tackar du nej till mycket remixförfrågningar? Idag? Uh, just uh, jag har gjort, tackat nej väldigt mycket ibland för att mm. Jag bara säger nej men gud, jag vill, uh. mm. Alltså man får sån här panik när man ska ner hit ibland uh -huh. Men det där kommer ju och går också uh -huh. väldigt mycket men också, Men just nu så verkar det som om nästan inga bolag ens gör mixar. Nej. Det är väldigt liksom lugnt. Fast mm. det där går också i i cykler beroende också på, lite på vilka det är som jobbar på de olika positionerna. Mm. Ja precis. Ja, för det går väl också väldigt mycket runt? Och... Ja, ja, ja. ja. Jo, men alltså en del vänner men vad ska man med mixar till? Bara, ja. ja, om ni vill ha ut i utlandet så ja, kan eller... det ju det var ungefär som Agnes. Mm. När jag, jag hade uh, release me första gången. Så jag bara, Shit, det här är så jävla bra. Må, gud, vi måste ju mixa. Det var jag bara så här, måste jag mixa, nej, men, nej, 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 det har vi inte tänkt. Den det, det, det här kommer att funka ändå. Liksom. Jaha, men ja, men då? Ja, men de, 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 de får nöja sig med det här. Liksom. <laughs> de klarar sig nog. Ja, precis. Och jag bara, jaha, okej, okay, synd. För jag, jag hade jättegärna velat ha gjort den. Och så ringer de liksom efter ett par, liksom en och en halv månad. Och nu har Frankrike ett, ö, ö, köpt vad heter det? rättigheterna på, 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 på Agnes. Liksom. Fast de frågar om det finns någon mixar. Jag mixar. Ja, jag sa just det. <laughs> så att Då var det liksom dags att bara sätta igång. med Och så hamnade de på franska danslistan på första platsen. Och Då vaknar engelsmännen. Och när de vaknar så sätter de igång stora trumman och så sen så blev det USA och så blev det massor med mixar! Aha. Ja, men är, är det så att man måste anpassa mixarna efter länderna ofta? Remix? Nej, jag gör inte det. Nej. Jag, fast jag är här mitt emellan. här mittemellan. Ja, för du har väl, jag alltså, sa, du, har, du utarbetat någon form, man kan nästan ibland höra att det här är en soundfactor Ja men, ja men det, det är många som säger det, jag tycker ju att jag försöker göra olika varenda jävla gång ja fast, fast ibland gör jag väldigt olika grejer, det och då blir man såhär, men kul, vad är det här för någonting? Då blir man såhär, det här kanske man inte skulle ha gjort Fast det, det är ju roligt att liksom prov, prova på nya grejer ibland så mm. Fast man, någonstans så blir det väl att man bygger upp det på ett visst sätt. och liksom, Precis som jag sa förut också, att det jag tycker om att det, när det händer grejer mm. Ja, för där i, är det ju i, väl liksom... också så att du kan ofta släppa ifrån dig både en, en radio och en extender för mm. mixarna Ja, och en dubb Och en dubb, ja, ja så, mm. så riktigt klassiskt Ja, precis, men dub när dubbarna för det mesta, om man har tid, så blir de egentligen roligast Ja, det, det är liksom, för där, där kan man verkligen ta ut svängarna Men, men ändå så försöker jag ju liksom typ efter sista refrängen om man har kommit upp till liksom fem minuter och så Ska man egentligen då bara göra ett mix mixoutro, men det, det tycker jag är lite tråkigt utan då, då brukar jag addera liksom Nya ljud, nya hooks och liksom försöka dra det vidare en sväng som sen kommer att Eller som väldigt ofta resulterar till liksom grundpelaren i dubben sen så att, Men också liksom Så är man duktig DJ och lyssnar länge eller spelar länge mm. på en Soundfactor remix så hör man lite nya grejer i slutet? Mm, ja mm, okay. Det... det... Och det, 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 det tycker jag faktiskt är, det tycker jag alla borde göra. För att det, liksom det är så jävla tråkigt att liksom höra samma jävla ljud i sju minuter eller åtta minuter. Liksom. Mm. Det är, när liksom vissa nu gör, gör mixar och liksom det är som en klubbmix eller en extended mix och sen som fyra som tio lång. Det är för fan varken like klubbmix eller extended mix. Det är för fan en lång, en, lång. En, en halv lång radio. Ja. Bohemian Rhapsody var sex minuter. Ja. Och det var en radioversion. Eller hur? <laughs> men alltså, ja, det, är som, men det, det verkar som om liksom vissa som sitter liksom och gör mixar nu för tiden, och så här, de verkar ju inte gå ut, de verkar ju liksom bara sitta och lyssna på Spotify och lyssna på radioversioner. Liksom, mm. mm. För att det, alla använder samma ljud, det, det låter exakt likadant, det är exakt samma uppbyggnad på varenda låt. Mm. Och Ingenting är särskilt spelvänligt ute Men det är alltså, det är så urbota jävla tråkigt De där långa droppen, dropparna, de är liksom... De blir för... längre och längre! Jo, jo precis, oh, ja. Men alltså, de är liksom gjorda för, som, jättehöga människor i USA och England mm. Vi har inte sånt här, Nej. så att, då, På något sätt så känns det som... Så... då får man bygga om lite själv då så Ja, precis! Oh, ja. Men det gör man ju Men du Emil, var... Du känns väldigt kreativ och sådär. Var, var landar du själv då? Var hittar du inspiration och hur, hur får du frid i själen? Uh, frid i själen får jag genom film och tv-serier ja. <laughs> Är du en sån addict? Ja, uh, som fan! Mm. Alltså för mycket Ja, så. men alltså jag kan ju liksom... Och det har jag gjort hela tiden, jag är ju... In, innan det fanns... Uh, Streamingtjänster? Ja, streamingtjänster och dvd och så här Så spelar man in alla jävla serier Och, och vad heter det Bandade dem och klippte ihop dem uh -huh. Till liksom, åtta åtta timmars maratonkjutsar Som man sen då sparade Vad tittar du på just nu? Just nu tittar jag på uh, Scream Queens How to get away with murder? Jag väntar på nya säsongen nu Det är väldigt bra att se, väldigt Det är så invecklat allting som man bara <laughs> Dör Hur ser du på den tekniska utvecklingen idag? Jag ska börja med att fråga Hur Hur du har sett på övergången från vinyl, CD, digitaliseringen? Va? Vinyl, ja. vinyl, vad är det? <laughs> det är alldeles för gammalt för mig uh, Nej men det, det är väl... Jag tycker att det är bra med utveckling. Jag tycker inte att det är så bra att folk står och spelar mp 3 Eftersom att 90 av all ljudinformation är bortblåst. Mm. Eftersom att den är, är bortplockad ur, mm. ur... Ja, för det är så komprimerat. Ja, precis. Mm. Jag, jag kör på USB. Själv nu mm. Sen ett år tillbaka Oj, ja. Oj ser CD det innan det? CD det innan det Jaha. Nej innan det var det stenkakor Jag stod och vevade och vevade Ja vevade och vevade ja, Så hade de satt en mikrofon framför tratten Men då hade du lite, då måste du ha haft lite problem att hitta musik eller du brände Nej. ner? Ja, oja ja. Man, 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 man Köper och bränner? Ja, köper och bränner ja, okay. och, och nu lyfter man liksom bara in det i, i Ner, ner, ner på stickorna liksom. så mm. att det är ju Det är ju väldigt uh, Det är ju enkelt, en, jä, jätteenkelt opersonligt och inget hantverk känns det ju som Nej så, alltså, jag, jag är så att uh, Jag, eftersom man kan liksom söka med liksom Inforutan allt och allt det där Så vill jag alltid ha med alla omslag och allting sånt där ja. så att man liksom får någon För att annars så vet man ju fan inte till slut vad det, vad det är för någonting men uh, uh, däremot så tycker jag ju inte om folk som står med en, en dator och låter den mixa åt den. Man mm. bara liksom, men nu, nu ska den här låten komma här. Och så lägger man den liksom i en jävla spellista. Och så bara mixas det in automatiskt. Mm. Ja, bara, men då kan man ju lika Ja, precis. Men alltså, då, då är man verkligen inte i diskhockey. Då man ingen... Alltså, då, då ska man inte ens stå där tycker jag och då har man, har man ingen jävla yrkesstolthet ja. alls nej, fuck that! <laughs> det, är liksom, nej. Det, det är det är så jävla pinsamt mm. Har du alltid, alltid varit bra på att mixa eller tog det lång tid att lära sig? Uh, nej men det, det kommer nog ifrån min musikbakgrund tror jag så att jag, jag mixade nog mm. Du hade takten i blodet? Uh. Ja Rytmen i blodet. Ja, precis. Även på den tiden, alltså från början så fanns det ju inte ens pitch på de där jävla skivspelarna. God. Då var det så. lite tufft? Ja, och så var det så här, och de var som liksom upphängda på någon jävla, det var någon jävla engelska spelare som alla hade då, som var liksom såhär, för det första var det en här 10 tum eller elva 11-tums Tallrik. Just det, så, så skivan stack ut ja precis en, en, ja precis, en liten bit Och så var det som liksom fjädrat, liksom Själva som liksom överdelen på allting var fjädrat så att, du vet, nej gud Och så skulle man då <laughs> försöka cuea upp där För att det, det gjorde man på Sveriges Radio Att man höll på men de hade ju bastanta jävla pernerspelare mm. Du vet, de här med här jättesmal Sån här centrumpinne som man då kör kör igen sån där upp och ner med en kon på Ja, just det mm. Så att den liksom höll Ja precis, och centrerade den. Ja. Och där var man ju då som liksom van att liksom, plattna plattna och det var liksom allting, det var ju som betong allting liksom, för att allting, det var så stabilt så. Och så när man då ska försöka göra på den här, som, som skuttade <här> så, så här liksom. Oh, fast man lärde sig det också. Det, alltså det blev ju ett hantverk, det är precis samma sak som när man Uh, några år senare och satt och liksom klippte i tejp på, på Swimix till exempel. När man verkligen klipper av tejpen, drar fram till nästa markering, klipper bort, tejpar ihop, lyssnar, håller på att cuea fram och tillbaka. Och det, det, det blir också ett jävla hantverk. Alltså man satt ju liksom i timmar, alltså man gjorde sådana här klipporger ibland. Som det, det rasslar när tejp liksom får förbi... <laughs> uh, uh, tonhuvudet. Björne på Cutting Room till exempel, han var ju här men ni är ju fan inte kloka. Det får mer tejp än vad det är liksom ljudband. För det var, du, du vet bara så såhär långa jävla haranger utav klippgrejer liksom. ja, då... Eftersom att man, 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 man klippte liksom det som man nu gör i en sequencer, det klippte man för hand. Just det. Varje takt, trasade sönder allting. Ja, med. precis. Men roligt var det. Men vad jobbar du för program idag? Logic. Logic. Mm. Mm. Oh, yes. Bara. Mac och Logic Ja just det. endast och iPhone och Apple Watch <laughs> ja, det är, ja, det rätt Men eh, Logic har det varit jämnt eller har man gått ifrån? V Från början så, så var det ju eh, C-lab som var föregångaren till Logic mm. Fast då använde, och, men den styrde man ju bara syntona med mm. Ja precis, man man, liksom, man, man, man spelade in som all information i, i en, en gammal datamaskinsapparat. <laughs> uh, och sen så spelar man... Man på play och så spelar man in det på rullband. Och sen så klippte man i det och höll på och la på, du mm. <laughs> vet... Oh, oh god God! Alltså, det tog ju sån tid. Alltid, ja. Allting tog så en jävla tid då Så att allting var faktiskt inte bättre förr Nej, det var annorlunda Ja, precis Nej men och sen då så Så efter att det, Jag vet inte hur, hur länge det dröjde Från att man gick över från rullband Till att man klippte i dator mm. För då, och, då måste du på något sätt ha kunnat fått in ljudfilen ja, ja, precis, precis Men då körde man först ner på DAT ja. Ifrån liksom men då pratar vi ändå fortfarande realtid, eller hur? Att man ja, ja, ja! Oh yes, oh yes! Och eh, det programmet heter Sound Designer som man då satt och klippte i sen. Det användes ju ganska länge, tills att Logic kom med eh, hårddiskinspelning. Mm. Vilken dröm! Ja! Fast alltså, det var inte så mycket utrymme då på den, när de kom från början, eller hur? Nej, det var det ju inte. Nej men också ett tag så var det bara sådana här floppy discs och sådant ja, Man bara what? Men har du förkårat dig själv hela tiden eller har du liksom lärt av andra eller har du, du själv lärt helt och hållet? Ja, när jag har lärt mig själv och lärt av andra. Mm. Och lärt andra också kanske? Ja, ja, det har jag, ja, det har jag nog gjort också mm. faktiskt. På senare tid i alla fall. Mm. <laughs> men, nej men ett tag så, så... Uh, åkte jag väldigt mycket upp till Sundsvall, till Sideleg -like studion där Jaha. och uh, uh, jobbade uh, nej jag gjorde mixar. Och uh, jag hade då en kille som heter Patrik som var liksom min, min keyboard slash datasnubbe. Mm. Så att för att för ibland alltså ett tag så var det liksom... Man hade liksom... Typ, för tre dagar på så gör mix liksom, bara, så då jag bara så, okej okay, Patrik är snabb, för han är såhär, han är alltså wizard på, på keyboard, Jag är då gitarrist, så jag är inte så jävla bra så. På, du, du har tonaliteten? Ja precis, ja men alltså, självklart, men du vet, när man liksom, du vet ska liksom, Mm. Göra så här spel som hela låten direkt från början till slut. Det kan jag inte. Ja. Överhuvudtaget. Mm. Så bra inte på keyboard. Och då så, då så satt man ju liksom bredvid och sa nu gör jag så, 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 så och så och så. Och då lärde man sig ju väldigt, väldigt mycket som man sen då har tagit med sig och så har man lärt sig mer och så har man liksom lärt, lärt andra. Mm. Så. Det, det låter som att det har alltså från Ljusdal och framåt tagit gått i 180, känns det så? Eller? Nej, tycker jag inte. Nej. Absolut Jag, ty jag tycker att jag har gått till 30. <laughs> du, du tycker att det har varit lugnt och skönt? Ja, ja men för det mesta så. Jo, men alltså man. Någons alltså det, alltså det har ju varit perioder när det varit totalt hysteriskt. Man liksom mm. Men du har aldrig kan... behövt känna så här, nu måste jag stanna upp och reflektera, backa och landa lite? Nej, men nej, jag, jag, jag tror inte jag tänker så, utan jag tror nog att det bara är att jag gör så. Mm. Ja, just det. Och så märker jag sen, men shit, nu har jag inte gjort någonting på en månad. Mm. Då kanske det är dags att ja, precis. krypa ner i grottan Ja men alltså, å andra sidan, det är ju liksom, ingen som liksom lider för att man inte har gjort någonting Så, ja, Det är du själv då möjligen Ja ja, jo precis, jo, jo, jo men det, det är ju liksom Det, det är kastet får man ju stå ja. Du Emil, vi är nästan klara tänker jag Men om du skulle skicka med någonting till dagens nya DJs Som någon ska ha med sig, vad skulle det vara? Bli inte DJs <laughs> Nej Låt inte maskinerna göra jobbet. Fuska inte. Nej. Lär dig... Alltså, DJ är... Om, om man vill jobba och tjäna pengar och tycker att det är liksom... Att det är liksom DJ, dj grej man vill göra fullt ut utan att liksom stå på Konsum eller någonting. utan man vill livnära sig på det alltså, ska man inte alltså fuska överhuvudtaget utan då får man fan när man tar och lära sig allting från början. Mm. Göra gör, gör liksom. Ja, precis. Liksom allting mer som musikens uppbyggnad, takter, tonarter. Liksom you name it. Mm. Man, man ska inte liksom lägga en låt efter en annan och trycka på play på en dator och så får datorn Nej. sköta resten. Nej. Tycker jag. Men det är min högst personliga... Ja men det är väl bra, det är väl jättebra? Ja också. men alltså, för att det, det är ju det är ungefär som man skulle gå till en jävla doktor som inte har någon jävla utbildning. Mm. Fast han tar jävligt bra betalt för att han tycker det är skitcoolt och så har han sett på Youtube hur, hur man... Hur man är som doktor? Ja precis, han har tittat på, på, oh, eller vad Phil! Ja, dokt, do, no, Dr. Phil och sitter i akuten ja, och, just det. och, och, och Grace Anatomy. Mm. Så här gör man. Ja, precis. Det är inte så. Nej. Ingenting är så i livet överhuvudtaget. Nej. Utan man måste liksom... Ska man göra någonting så, så bör man faktiskt lära sig det från början till slut. Mm. Och då kan det vara hårt arbete, blod, svett och tårar. Ja, Om man blir aldrig fullärd. Nej. Och man är aldrig bäst. Nej. Emil Soundfactor Hellman, jag är superglad att du ville vara ja. med i Backspin. Roligt, roligt att vara med.